Men hej och god dag på dig. Nu ska vi ta och fixa i ordning den kodmiljö som vi kommer att använda oss genom kursen. Det finns såklart en hel del olika att välja på. Vi kommer att skriva allt våran kod i Visual Studio Code. Och den editorn är den vi kommer att jobba igenom hela kursen. Och det är den jag tänkte ta och visa hur vi sätter igång med. Kanske har du redan Visual Studio Code installerad på din dator. Om du inte har det, surfar du helt sonika iväg till code.visualstudio.com. Observera nu att blanda inte ihop Visual Studio och Visual Studio Code. Visual Studio är en jättestor utvecklingsmiljö för allt möjligt, medan Visual Studio Code är en mindre utvecklingsmiljö som du kan tweaka precis som du vill själv. Okej, första steget som sagt, ladda ner Visual Studio Code och den installerar du på vanligt manér. När du har gjort det där så startar vi igång Visual Studio. Den ser ut ungefär på det här sättet när du startar den. En liten tweak ska vi göra till att börja med. Om du i menyn här uppe klickar på File och går ner på Preferences, File Preferences, så hittar du där Settings. Så simmar jag i bilder, File Preferences och Settings. Under settingsrutan söker du på Trust. Här finns det någonting som heter Trust Enabled. Den här rutan där det står Security Workspace Trust Enabled, klicka bort den så att du inte har någon bock där. Varför gör vi så då? Ja, Trust-systemet kommer att se till att du alltid har är skyddad mot, ska vi kalla det, din egna kod. Men eftersom du skriver din egna kod så blir den där rutan fruktansvärt irriterande och det ganska snabbt. Okej, Visual Studio Code är installerat och det är färdigt. Men som det är just nu så kan inte Visual Studio Code någonting. Det vi behöver göra är att ge Visual Studio Code ett par stycken extensions eller plugins som gör att vi kan använda Visual Studio Code i att utveckla med Visual Studio Code alltså. I rutan här uppe där det finns en sökruta uppe under extensions så finns där en sökruta. I den sökrutan så söker vi på C# dev. Vi behöver antagligen inte skriva alltihopa förrän C# DevKit kommer upp. Den ska vi installera. Den pluginen kommer att dessutom installera en extension som heter C# och en extension som ser till att installera .NET-ramverket också. Allt vi behöver för att utveckla så med C# DevKit så trycker jag på install-knappen. Det som händer i bakgrunden just nu är att det installeras en hel del saker. C# DevKit kommer att installeras. Vidare så kommer jag installera C# Extension och jag kommer att installera installeraren för .NET-ramverket. Det här tar en liten stund, men troligen är det klart vad det lider. Då ska vi se vilka extensions vi har. Vi tar och hoppar upp hit där vi har våran sökruta och så suddar vi bort det där. Suddar bort C# DevKit och under installed så ser jag här att de tre som nu är installerade är installationsverktyget för .NET. Jag har stöd för C# och jag har installerat C# DevKit. Strålande, det där är allt som vi behöver för att starta igång det hela. Så nu har jag alla de sakerna installerade som jag behöver för att göra mig ett projekt i C#. Jag tar och stänger Visual Studio Code. Kan ta och starta den igen. Så, nu ska vi skapa oss ett .NET-projekt helt enkelt. Så
Så det vi gör då lämpligast är att vi, förlåt, jag tar och stänger här igen, öppnar min utforskare och till exempel på skrivbordet så tar jag och skapar mig en ny mapp. Jag kallar den för Hello. Så där. Och den här mappen vill jag nu öppna i Visual Studio. Så jag startar Visual Studio Com. Visual Studio Code, igång är den. Open Folder trycker jag på. Under, i mitt fall, skrivbordet ligger Hello. Så den mappen vill jag ta och öppna. Så, nu är mappen öppen. Och det jag vill göra är att skapa mig ett nytt projekt i C-Sharp på den här. Målet är att göra ett Hello World-program. Jag trycker på Terminal och New Terminal. Jag får upp ett kommandofönster, en terminalfönster nere i rutan här. Och för att skapa mig ett nytt projekt i .NET så skriver jag kommandot .NET new och vilken sorts projekt jag vill göra. Jag vill göra ett konsolprojekt så jag skriver .NET new console nere i terminalfönstret där. Trycker på Enter. Så, det som har hänt nu är att Visual Studio ihop med de pluginsen och de extensions som vi installerade har då initierat ett projekt här som vi kan skriva kod i. Vi tar och suddar bort det här och nu skriver jag märkliga saker som kommer att förklaras genom kursens gång. Jag skriver class hello. Static void main, kablam, och gör en print på hello world. Så, spara den här filen. Så nu har jag gjort mig ett projekt. Jag har gjort ganska mycket faktiskt. Jag har skapat mig, installerat Visual Studio Code. Jag har installerat de extensions som jag behöver för att utveckla i Visual Studio Code. Och jag har gjort ett litet Hello World-program genom att initiera en viss mapp. Så gången är att jag först skapar mappen och sen öppnar jag terminalen och skriver .NET new console för att göra mig ett nytt konsolprogram där. Så, funkar det här nu då? Jajamän, vi tar och prövar. Under run-menyn så kan jag då antingen välja om jag vill debugga programmet. Det vill jag inte. Så jag väljer run without debugging. Den frågar, vad vill jag köra och debugga? Det är mitt C-Sharp-projekt, närmare bestämt Hello-projektet. Och om vi tittar nere i terminalrutan nu så händer en hel del saker. Den kommer att bygga ihop hela mitt program och när hela mitt program är ihopbyggt kommer terminalen att skriva ut Hello World. Det här var ett tämligen litet och snudd på enkelt program, men på det sättet så förvandlar vi Visual Studio Code till en riktigt duktig utvecklingsmiljö att använda ihop med C-Sharp som vi kommer att göra i den här kursen. Jag heter Christian, tack för mig.